Varmt välkomna in till en ny miniserie här på YouTube tillsammans med mig och Alpro. Vi ska gästa tre stycken olika profiler under tre avsnitt och djupdyka in i deras morgonrutiner. Är det en kaosig eller städad start på dagen? Vad har de för beautyrutiner? Och vad äter de på morgonen? Och först ut i det här avsnittet så har vi Josefin Dahlberg. Hon har ju gästat badrumsskåpet förut och jag vet ju att hon är en mästare av rutiner, så jag är så pepp på att få följa med henne en hel morgon. Låt oss gå upp. Hallå! Hej igen, välkommen tillbaka. Alltså, tack så mycket. Vad mysigt. Så mysigt. Ja. Nu är vi här och ska få ta del av din morgonrutin. Mm. Och jag är så spänd, för du om någon har ju rutiner. Du var min, alltså, nummer ett när vi skulle göra det här. Jag bara, Josefin. För att du har, alltså hela ditt, det här är ju en dröm. Mm. Sist jag var jag så inspirerad. Ja. Det köptes ju matcha och det köptes ju grejer. Alltså, har du använt det? Jajamän. Bra. Men nu har jag kommit i en liten dipp. Ja, så nu är det bra att jag är här. Ja, det är bra. Vi fyller på. För nu kommer jag igen liksom boosta upp det här. Ja. Nej, men man behöver en liksom påfyllning nu till hösten. Exakt. Mm. Och nu är ju perfekta tiden för det här innemyset. Alltså nu måste man ju hitta någonting som också peppar en lite. För nu är det ju lätt, det kommer mörker, det blir ändå lite deppigare tider så. Nu måste man hitta de här rutinerna som gör att morgonen blir mysig också. Blir mysig, laddar den med energi, för det blir mörkare, det blir kallare, då är det extra viktigt att boosta upp oss. Så vi kommer ju göra det. Min morgonrutin är liksom, den beror helt på hur barnen är. Hur de har sovit, när de har vaknat. Nu har de ju gått till förskolan. Jag gillar liksom att göra min träning, meditation på morgonen, för annars blir det typ inte av. Nej. Ibland kör vi på, eller på måndagar kör vi på kontoret vid lunch, och det är så skönt, för då liksom, då peppar vi varandra så vi får till det. Men annars försöker jag göra det på morgonen. Så jag tänker att vi ska göra det. Mm. Och sen så blir det frukost. Oh, ja, det blir matcha. Åh, vad trevligt. Som jag längtat efter din matcha. Ja. Okej, men vi börjar alltså med. Ja, men du ska vara med, så nu byter vi. Jag byter om. Okej, let's go. Då är vi i sovrummet. Det är här jag tränar. Det är alltid det. Mm, det är alltid det. Det är, alltså, det är här jag kan stänga in mig. Och få liksom en liten stund för mig själv. Ja. Men alltså gud, det är verkligen inte att min träningsrutin är såhär, jag tränar 30 minuter varje morgon. Men är det då efter barnen har gått? Nej, men det beror på. Ibland är kan jag på du ta morgonen. Det direkt på morgonen? Ja, men jag har ju en kille. Ja. Ja. Just det, de har en pappa. Vi är väldigt bra på att fråga varandra, såhär, vad behöver du få må bra? Vad behöver jag få må bra? Och såhär, hur kan jag stötta dig? Mm. När vi reser och så. Och då är vi såhär, okej, vi kör en timme var. Jag tar barnen en timme, han kan göra vad han vill. Han tar barnen en timme. Alltså det är ett lifehack. Och också så tror jag att vi ofta, framförallt vi kvinnor, kan ofta tänka att våra partners ska typ läsa våra tankar och förstå vad vi behöver. Mm. De är inte så smarta. Nej, och då man ju ingenting om man inte ber. Alltså jag tänker att man måste berätta. Ja, det är ju väldigt svårt för vem som helst att läsa någons tankar. Så man måste ju berätta om sina behov. Och för mig kan det då vara att så här, men nu går jag in och yogar typ en kvart. Mm. Men vissa gånger när jag yogar, då kanske jag yogar en kvart och så går jag ändå typ och byter en bajsblöja i mitt i det och går och gör någonting. Så jag har liksom inga krav på att min träning ska vara perfekt, se ut på ett visst sätt, utan jag gör det jag kan. Make it work. Gör du det varje dag för att fortsätta ha en rutin? Eller är det för att du ändå känner att det ger dig något, även om det bara blir 5 minuter? Alltså det ger mig alltid, oavsett om det är 1 minut. Det ger verkligen sånt skifte för hela dagen, hela min energi. Och jag gör det inte varje dag. Men jag skulle tippa på kanske 4 dagar i veckan, ungefär. Gud vad mysigt. Så nu tänker jag att du ska få välja ett pass i min app. Och sen så kör vi. Okej, vad skulle du rekommendera till mig då? Nej, men jag tänker att vi går in här. Man går in på workouts. Och sen så tänker jag att vi ska göra någonting ganska kort effektivt. Ja. För att det som är grejen i min app är ju också att det är liksom korta pass. Det är så bra att det är så korta pass. Ja. För att på morgonen, man hinner ju inte så mycket. Eller man kanske inte tar sig tid att gå upp 4-5 liksom. Nej, man sover gärna så länge man kan. Ja, men exakt. Men och att få in så här, det finns ju 15 minuter, det finns ju också 37 minuter och sådär. Men jag tänker, här har vi ju pass med vikter. Och vi har ju mina vikter här. Så det kan vad vara skulle du säga ett bra morgonpass? Okej, men vi ska se här nu. Vi kan ta next level pilates. Det ska känns hårt. Ja, det känns svårt. Ja, det känns lite hårt kanske. Hårt för mig på morgonen. Ja. Nej, men soft sculpt då. Ja. Det är väl bra. Det är liksom mjukt och skönt. Och man kan ju göra alla pass, alltså även utan vikter. Men det är kul att ha dem. Ja. Och de där älskar de där. Okay. Mm, de har vi nog inte visat, för de hade du inte. Nej, när de vi hade var här jag inte sist. Nej. Men de är ju så, man tror ju att så här, men gud, för hur starka eller hur mycket. Nej, alltså de här barsen är ju bara 1 kilo. Ja, då tänker man, det kommer väl inte ge något. Nej, men sen när man står så här efter ett tag så blir det liksom. Så jobbigt. Jag hade sån träningsverk när vi hade kört med dem. Och det här är bara 1,5 kilo, men det är också, alltså det gör sån skillnad. Mm. Så det här är ju liksom om man vill ta sin hemmaträning till nästa nivå, men man kan absolut köra utan. Men också mysigt att väcka kroppen. Ja.
Stretcha ut. Det känner jag oftast. Mm. Att jag är så stel och liksom, jag skulle bara behöva få väcka kroppen till liv. Det tror jag hade mått bra om varje morgon. Men då hade det typ fått vara 10 minuter för mig. Men alltså, sen hade jag kunnat levla upp kanske. Ja, ja, ja. Men absolut. Och grejen är att ofta på, det svåraste är egentligen att ta sig till mattan. Ja. När du väl är här. Och när du gör de här 10 minuterna och du känner att det är så jävla skönt. Ofta bara, men jag gör lite till. Mm. Så att man behöver bara lura sig till mattan. Ja, och då tycker jag att så här, ser det fint ut? Ser det härligt ut? Mm. Då motiverar det mig. Mm. Men sen också, det ger sån energi som du säger, stretcha ut. För typ när vi har legat ner hela natten, vi vaknar upp, vi stel ja. I baksidan av. Och det är också så här stagnerad energi. När vi liksom får igång det här flowet, då blir vi piggare. Vi känner oss mer liksom glada. Ja. Vi får igång massa härliga hormoner. Så att det hjälper oss ju verkligen. Mm. Och som vi sa, nu i mörkret så behöver vi ju den extra boosten. Jag tror att man bara måste så här till mattan och göra någonting. Ja. Okej, okay, men vi kör igång då. Ja. Mm. Nu tar vi på de här. Och de här är ju då bara ett halvt kilo, men det gör ju som sagt skillnad, som du har känt, gumman. Alltså, för när vi gjorde ett pass med de här, då tänkte jag, enkel match. Ja. Alltså ett halvt kilo, ingenting. Sen hade jag ju verkligen träningsverk. Ja, men det är det. Det liksom gör att det blir lite... Man lite... tror inte det, men kan man, om man vill ha såna här, vart kan man köpa dem? Ja, men på min hemsida, josefindalberg.se. Mm. Alltså otroliga. Ja, men de är så härliga. Men nu trycker jag på play här då. Ja. Ska vi sitta? Vi sitter, även fast jag står här. Ja. Okej. Okay. De här små musklerna, alltså i pilatesen och i yogan, att hitta de här små musklerna för att hitta balansen. Så det, och det är ofta därför vi får så sjuk träningsverk, för det är sådana muskler vi kanske inte vanligtvis liksom tränar. Men det måste vara skitbra. Ja, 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 det bygger ju upp kroppen, alltså det gör sån jävla skillnad. Men det här tycker jag är så kul, för ofta, alltså min kille, även om de är stark liksom så, när man gör yoga och sånt, nej, han bara, snälla. Åh, värsta alltså jag min kille bara, aj, aj, jag bara, vi var på uppvärmningen. Ja. Det är verkligen right. Små muskler. Och lyfter upp benet och sänker långt. Och här så här, okay. Sänk ner långsamt så att du verkligen håller emot på vägen ner, så att man inte bara låter det falla ner. Det är då du känner hur du verkligen aktiverar musklerna. Just efter mensen, att göra mycket så här, typ sånt här, twistar och sånt. Då kan du liksom twista ur systemet och känna dig mindre svullen, bli av med liksom överbliven vätska och så. Vadå, för att det sätter sig på olika ställen? Det sätter sig, och sen när vi twistar typ är som en så här detox för kroppen. Aha. Så både brukar jag gilla att tänka att det så här detoxar ut saker i mitt system, men också typ har jag något så här gammalt mindset eller tankesätt som jag vill bara göra mig av med. Så då brukar jag ligga precis som du gör, i någon form av twist så här. Mm. Och så tittar du ut över handen och verkligen känner du andas hela vägen ner i lungorna, magen. Och sen när du andas ut kan du känna att du kan liksom komma lite djupare i twisten. Och även känner du så här, andas ut någonting gammalt som du vill bli av med, för att också skapa plats i kroppen för någonting nytt. Vad är den här grejen med att man ska andas genom, in genom näsa, ut genom mun? Just liksom att andas genom näsan ger så mycket mer fördelar än att andas genom munnen. Ja. Och jag brukar faktiskt mest nu för tiden köra in och ut genom näsan, för det lugnar hela nervsystemet, det syresätter mycket bättre. Till exempel har jag börjat sova med... Alltså, jag har gjort det. Det har sett en grej. Jag och min kille på kvällen blir bara... Går nåt. Ni gör båda det. Och han också börjar med den jävla näsgrejen som ska vidga näsborren. Jag bara, orkar inte hur det ser ut innan det ska gå längre. Jag älskar det. Sover du med så ögongrejer? Nej, det behöver jag inte, för det är så mörkt där inne. Ja. Det är en massa grejer. Men alltså det sjuka, jag har ju sån här Oura Ring som trackar liksom min puls och min sömn och allting. När jag började med muntypen på natten. Alltså min statistik bara. Va? Från typ så här average till excellent. Nej, men helt sjukt. Vad bara tejpa. Men vad är det för tejp då? Du har köpt sån muntejp, men du kan egentligen ta vilken tejp. Man vill kanske inte ha så här... Någon silvertejp. Typ. Så. Min är liksom en så här, en där, en i mitten, så man kan andas lite på, alltså här om man vill. Ja. Men jag försöker ju dra den så tight så att jag inte andas med munnen. Men. Och alltså game changer. För det är, finns så mycket fördelar i andra näsan. Du måste testa det. Men om man är lite täppt jämt, det går inte. Då får du skölja näsan med snoppen som jag vill sätta. Vatten med näskannan. Jag måste köpa en sån nu. Du måste göra det. För alltså, det måste så rensa så bra här. Nej, men alltså när du gör det på morgonen, då kan du bara... Alltså känner du andas mycket bättre. Jag är ju lite täppt nu.
Men okay. Ja, det måste du faktiskt börja med. Tänk om jag får ner det i halsen. Nej, det får du ju inte. Nej, det är det jag är rädd för. Nej. Kallsup med snor typ. Alltså fy, verkligen, tänk dig. Ja, det är faktiskt inte så trevligt. Nej, men det kommer du inte få. Du häller ju så att det kommer ut i andra näsborren. Okej. Okay. Ja, det är på listan nu. Näskanna, munter. Nu ska vi meditera. Vad är det nu du tar fram? Nej, men nu är det rödljusterapi, gumman. Kör du det här varje dag? Inte varje dag, men rätt så ofta. Alltså när jag ändå mediterar, då tar jag ju fram den här. För då får jag ju liksom både meditationen, alla effekter av det. Men också rödljus. Och det här behöver vi nu på hösten och vintern. Mm. För att nu får vi, alltså vi som bor här, vi har ju inget solljus. Nej. Så då måste vi fylla på. Och så här, självklart solljus är bäst. Men det här säger man liksom är second best. Och fyller på oss med så mycket energi. Och det läker och väl också kroppen på ett sätt. Ja. Skitbra för huden. Ja. Läker kroppen, påverkar cellerna. Alltså det här är toppen. Men det här är ingen fara att titta på, va? Alltså så här, man kan ha såna här små snygga solarieglasögon, ja, du vet. Men jag kör utan det. Och nej, det ska inte vara någon fara. Nej, för jag har hört att de också sa typ, de börjar titta på att det till och med kan vara bra för ögonen. Ja. Det är väl mer att det kan kännas typ starkt för ögonen. Ska vi flytta hit dig lite? Ja, precis. Och sen har du ju meditation och grejer i appen också, va? Precis, meditation. Vad är du sugen på? Meditation eller breathwork? Eller affirmationer? Det är så mycket. Breathwork är ju inget för mig. Nej. Eller av det jag har testat, jag vet inte, jag gillar inte. Nej, okej. Okay. För det ger ju annars ofta en ganska så instant känsla. Ja, nej. Jag blir så stressad av det. Jag vet inte vad det är. Jag har inte lärt mig det, tror jag. För vissa kan ju verkligen så börja gråta, känna massa grejer. Men då tror jag att det är ganska breathwork. Men vet du vad, då tror jag att det är en ganska sådär extrem breathwork som väcker igång väldigt mycket. Jag använder ju snarare, alltså jag är ju redan igång så att jag behöver ju lugnande breathwork. Ja. Så jag använder ju det för att så här, lugna mitt nervsystem, landa inåt. När jag känner att jag är speedad och stressad som har väldigt mycket energi i naturen, liksom av mig själv. Men när det liksom blir ogrundat, då är ju breathwork mitt bästa knep för att bara... Ja, då är det mer för att komma ner. Komma ner och också så här, komma hem till mig själv. Mm. För att när jag känner mig mest i kontakt med mig själv, det är då jag också liksom är mer närvarande. Jag kan njuta mer av allting. Alltså det är kul att vara speedad och göra en massa grejer, men det kan absolut bli för mycket av det. Så det här är mitt verktyg till att så här, bara landa. Ja, verkligen. Okej, du får bestämma. Okay. Jag känner att jag har för dålig koll. Ja, men så här, feeling good affirmationer, mysigt att börja morgonen med. Så sätt dig bekvämt. Okay. Hur vill du sitta? Kom lite närmare, man ska ju helst sitta så nära som möjligt. Och sen egentligen ska man ju vara så naken som möjligt. Yeah. Men nu får vi det mer på, jag kör ju. Och du får den här. Ja, du gör det. Jajamän. Och då klär du av dig och bara sätter det här naken. Ja, och så sitter jag och då ser ju mina tjejer, alltså mina döttrar in när det är rött ljus ute. Då bara, mamma mediterar. Inte störa mamma. Mamma mediterar. All right, nu kör vi. Alltså det är som power i lampan. Ja. Jag har så mycket i mitt liv som jag är tacksam över. Det jag letar efter finns redan inom mig. Det jag letar efter finns redan inom mig. Att må bra inifrån och ut. Jag förtjänar att må bra inifrån och ut. Okej, nu är vi liksom påklädda. Ja, precis. Sker det, klär du på dig efter eller kommer det i ett senare steg? Men det beror helt på om jag ska gå till kontoret eller inte. Alltså så här, tränar jag hemma, ja men då gör jag mig i ordning och sen går till kontoret. Eller lämnar barnen på förskolan och sen går till kontoret. Men kör jag en hemmadag, då kan jag absolut sitta i träningskläderna till eftermiddagen. Mysa runt. Ja, verkligen. Okej, vad är det här nu då för trevligt? Här har jag gjort en liten chia-pudding. Oh, med hallon och med kokosmjölk och vanilj. Det här är någonting jag tänker att jag ska göra för att det är så enkelt att göra i en större batch också. Ja. Och så kan man bara ta det varje dag. Typ. Men alltså jag gör en skål och sen lägger jag i såna här. Barnen tycker det är lite kul. Jag tycker det är nice. Jag tar fram det enkelt. Ja. Det är bra, väldigt proteinrikt. Det är bra fetter. Ja, det är en bra start. Bra energi på morgonen. Och hur gör man såna här då? Man blandar chia. Ja, men jag kör kokosmjölk, chiafrön, lite vaniljpulver, lite frysta hallon som jag liksom mosar med gaffeln så att det blir lite rosa och härligt. Mm. Och sen så bara, alltså man kan ställa in det bara i 15 minuter i kylen och sen är det klart.
Men oftast gör jag det på kvällen så att man har en smooth morning. Ja. Tycker du att kokosdryck är det bästa till de här? Eller är det bara smaken du vill ha det? Ja, men jag gillar kokos. Ja. Då tycker jag att det blir godare. Mm. Det blir liksom som en liten... För annars kan man väl ta mandel eller havredryck eller vad man känner för. Liksom. Absolut, ja. Så man kan ju ta det man själv gillar. 100%. Gott! Har jag preppat lite vitaminer till oss här? Vadå, jag ska också få? Ja, det är klart. Nu ska du ju vara med på min morgontid. Ja, men det här är så trevligt. Lite omega 3. Som är det dem? Ja, det behöver vi alla. De allra flesta har underskott av det. För att så mycket av vår mat som vi äter innehåller för mycket omega 6. Och vi mår bäst när vi har en balans av omega 3 och omega 6. Så därför behöver vi liksom fylla på med det. Omega 6, är det liksom dåliga fett? Nej, vi behöver det också. Det är bara det att det är överrepresenterat. Det är typ all färdig mat, i all processad mat. När vi går ut och äter på restauranger, det är billigare oljor. Mm. Men vi behöver en balans. Det är bara att de flesta har alldeles för mycket omega 6 och får lite omega 3. Så vi behöver liksom hjälpa till att jämna ut det där. Så då kör jag omega 3. Vi har... järn. Nu vet ju inte jag om du har liksom lågt järn. Men det har jag. Ja, men bra. Ja, det får alltid haft. Jag har också alltid haft det. Och jag äter inte heller kött. Men äter du kött? Ja, men väldigt sällan ändå. Alltså det är så här, om jag går ut och äter någon gång. Men sällan annars. Jag äter ganska mycket fisk, vegetarier, alltså typ så. Mm. Och då är det ganska lätt att man har lite lågt järn. Så jag käkar järn. Och den här tycker jag är bra, för den får man inte ont i magen. Vissa järn blir man väldigt hård i magen av. Den här får jag inte det av. Nej. Och sen så har vi en matsmältningsenzym. Just det, det pratade du om så mycket sist. Ja. Så det tänker jag, det ska vi och ha. Det tar man till alla nej, inte alla måltider. Ja, alltså jag tar det främst till lunch och middag. Då tar jag 2 kapslar, men så brukar jag ta en på morgonen om jag ska äta liksom en mer matig frukost. För nu tänker jag att vi ska ha lite liksom granola. Och det och är för att det ska kunna ta upp näring, är det så? Kunna smälta maten liksom bättre och ta upp näring. Ja. Så det är både och. Och sen har vi lite zink som också är väldigt bra det är en gula. Mm-hmm. Och det här är järnet och det här är en ashwagandha, den här stora. Ja. Lite lugn och ro här i livet. Det kan man behöva. Lite balans. Mm. Ashwagandha känns som väldigt, alltså på tapeten. Ja, absolut. Det är en trendig liksom, som många tar. Men den är då lugnande för kroppen. Den är lugnande. Så den kan man ta... Alltså, burken. Ja, jag tror till och med att det står det typ så här. Ta en. Nej, men ta en, men sen kan du också gå upp om du behöver. Det finns säkert ett maxantal liksom, såklart. Nej, men så det är en liten morgon. Men du kör den morgonen då? Jag tar den på morgonen och en på kvällen. För att liksom, det är inte så att du blir lugn direkt. Nej. Men alltså, jag kan behöva lite lugn under dagen också. Så det är bra. Alltså lite still. Lite stillhet. Och för mig är det så himla också utifrån som vi pratade om innan med så här psyken. Mm. Alltså min energi utifrån min menscykeln är, när jag liksom har min ägglossning, då är jag high on fucking life. Jag kan göra vad som helst. Mm. Jag har så mycket energi. Och sen innan mens, då går ju de allra flestas energinivåer ner. För alla hormoner går ner mot liksom mensen. Mm. Och då blir jag mycket mer så här, vill boa in mig, mysa. Så att det tycker jag också beror på. Och därför gillar jag också att jag äter en annan som är så bra. För, alltså för... Jag älskar ditt skåp. Ja. Det är så mycket så att det ramlar. Nej, men en sån liksom balans för kvinnlig hormonell hälsa. Bra. Så det tar vi också. Vi bostar på här nu. Men hur funkar det liksom med kosttillskott? Hur mycket kan man ta? Alltså sådär, vissa grejer ska du inte ta för mycket. Nej. Och vissa saker kan du ju ta, då kissar du bara ut det som är överflödigt. Men liksom allt är bäst att läsa på. Ja. Det står ju men man kan ändå mixa mycket. Liksom. Det kan du ju göra. Sen är det mer att man blir typ mätt för att man tar för mycket. Man får i sig som men så här, det är såklart absolut bäst att få i sig så mycket som möjligt via kosten. Mm. Det är det sättet som vi ska ta upp. Men som jag behöver lite extra järn eller man behöver påfyllning av omega 3. Då tycker jag att det är nice att boosta upp det så att man känner att man har hjälpt sig själv. Ja. Och jag tar det på morgonen för annars glömmer jag det. Mm. Men jag kan inte ta det på tom mage. För att när jag började äta vitaminer för kanske 6 år sedan. Då trodde jag att jag var gravid. För att jag började äta vitaminer på morgonen. Och så jag bara, fan jag mår så jävla illa. Mm. Och så gick det typ en vecka. Alltså jag mådde så illa. Jag bara, helvete. Dejtade någon kille som jag inte alls var sugen på. Men så tog jag graftest och bara, jag är inte gravid. Och sen insåg jag att jag är, alltså, åt vitaminerna på tom mage. Så jag måste alltid äta först. Annars mår jag för illa. Sen hade jag tänkt om vi skulle göra en smoothie. Oj. Ska vi göra det också? Vi gör det. Ja, det går alltså, ju snabbt. Boosta mina allt, ja, känner jag. Ja, precis. Ska vi in i skåpet? Ja, men vad skulle jag hit göra? Jag skulle hämta lite granola. Eller det här är, nu finns inte så mycket kvar, men vi kan bara toppa lite. Det här kallar vi för quinola, för den är gjord med quinoa. Va? Ja. Har du gjort den här själv? Har vi en liten härlig, den finns i, ja men det är ett recept från appen. Vi tycker det är så kul att hitta på roliga namn. Ja, där är quinoa ju. Ja, men precis. God. Och sen tycker jag vi toppar med lite cashewsmör. Och sen ska vi slänga ihop min favoritsmoothie. Får man flytta in här på morgonen? Alltså det hade varit så mysigt om du... Alltid, jag kan hyra in dig. Göra frukost till mig varje dag. Kom bara, kom! Oj, så trevligt. Lägger du det i här då, eller? Precis, då tänker jag att jag ska ge dig en liten sked. Mm. Toppar du med lite quinoa och lite... Vad är det här också quinoa?
Sa du det? Det där är hampa. Hampa är väldigt proteinrik, så det gillar jag att ha i mina smoothies. Mm. Så toppa med lite sån och sen med lite cashew-smör. Ja. Och man kan ju toppa med vilket nötsmör man vill såklart. Jag tycker cashew är väldigt gott. Det är ju lite lyxigare, men väldigt gott. Gud, och så ska vi göra en liten smoothie också, tänker jag. Nu får du göra en till. Jag gör en till. Du var så duktig på det. Och sen tänker jag att vi ska göra min chokladsmoothie som jag gör i princip varje morgon. Och gör du det varje morgon? Ja, men nej, alltså så här, jag fastar i takt med min menscykel. Mm. För att det är inte så bra för oss kvinnor. Att om många kör den här liksom 16-8 fasta. Mm. Så är det inte så bra för oss kvinnor, för det rubbar våra hormoner. Så nu fastar jag liksom i takt med min menscykel. För att fasta är jätteskönt för mig som har haft mycket magbesvär. Att magen får vila. Ja, men typ dag ett på mens, alltså när jag får min mens. Ja. Då är jag så här. Alltså jag rör mig inte, jag ligger på soffan, jag äter. Alltså jag bara vill mysa. Ja. Mm. Och sen från dag två, då kan vi liksom med fördel fasta. Och alltså då kanske hoppa över frukosten. Just det. Och antingen så äter jag en senare frukost bara om jag är hungrig. Mm. Eller så äter jag lunch. Just det. Men som nu, nu är klockan 11. Så nu blir det min frukost. Ja. Och då äter jag bara lite senare lunchen. Och då gör jag typ alltid den här smoothien. För att den... För att det innehåller lite så gott. Jag älskar kärnan i kläderna. Det här måste jag också säga. Man måste ju ta sina deldroppar. Ja, det var jag förvånad över att det inte var där. Nej, men det är för att jag orkar inte äta en till kapsel. Så att jag är bättre att ta olja. För det behöver ju också påfyllning på. Verkligen. Och då bara gör jag liksom så här. Bara direkt. Olja. Nej, det är olivolja. Okej. Okay. Det är ju gott. Nu tjejer svisk broccoli. Ja. För att dels att broccoli är väldigt bra. Sen tycker jag också att den blir lite kall. Mm. Det är nice. Här har du några roliga tillskott. Alltså det är ju brain väldigt... Brain flow. Stress balance. Ja. Det här är ju... Det är bara hela påsen. Alltså jag... Ta allt. Ja, men de här jag köpt när jag och min syster i New York. Mm. Och nu när hon kom och hälsade på mig, då var hon så gullig. Då har hon med 5 sådana här påsar. Nej. Ja, men hur gullig. Okej. Men jag ska ju till LA om en månad. Jag beställer ju med dig. Ja, men du förstår ju att jag redan kommer behöva köpa en extra väska. Ja, men Tilda kommer ner och jag har sagt att jag har plats i väskan. Ja, jag gör plats till mig med. Alltså det här är ju en drömmorgon. Vad skulle du säga är det bästa tipset om... Ja, men många har ju såklart barn och det är stressigt och... Ja, men tyvärr så är det ju stressigt för många. Vad är liksom det bästa tipset då, om man ska ta med sig någonting? Man hinner inte allt. Nej, och jag, alltså, nej. Så här lugn och ro gör jag det heller. Liksom. Men det är att preppa, typ foodpreppa, gör det enkelt för sig. Mm. Men också så här, när man har hittat sin favoritsmoothie, sen gillar jag ju såklart att variera mig, men då går det ganska fort. Ja. Då har jag mina grejer, drar igång där barnen älskar smoothie. Jag gör dock deras smoothie kvällen innan, så att för de vaknar så tidigt, så då får de liksom sina smoothieflaskor som är redan är redo. Nej, men, och det jag vill att man tar med sig, det är att 5 minuter är bättre än inget. Mm. Och att 5 minuter gör skillnad. Alltså bara att sätta sig och ta några djupa andetag. Och som vi lite gjorde med så här feel good affirmationer. Alltså att rikta, att välja lite, vad vill jag ha för inställning idag? Och det låter liksom klyschigt, det låter lite töntigt, men det gör så jävla stor skillnad. För det är så lätt, framförallt nu när det börjar bli mörkt och grått, att vi vaknar upp och bara, lite sekt, det är tråkigt väder. Ja. Jag kanske inte har väldigt så roligt så jobb, känner man alla dagar. Att man är det. Och istället bara, nej men vänta, nu väljer jag att rikta mitt fokus till allt jag är tacksam över. För att vi som lever här är så privilegierade. Vi har så mycket att vara tacksamma över. Och det är någonting vi behöver påminna oss om det. Och när vi gör det, då får vi liksom en helt annan energi. Så att på morgonen så här, sätta en intention. Hur vill jag vara idag? Och sen kanske man trillar ifrån det. Mm. Alltså man blir stressad, man blir irriterad, vad det nu är. Men också då att ha med sig lite de här verktygen. Om jag upprepar affirmationer för att komma tillbaka on track. Jag tar några djupa andetag för att komma tillbaka. Mm. Att det är verkligen de här små nycklarna. Det behöver inte vara en perfekt nu som vi har gjort. Nej. Röd ljus, 100 liksom så jättelång träning. Utan det är de små grejerna som bygger det. Mm. Helheten. Ja. Och sen så, alltså en... Kokos. Kokos. Om jag vill göra min matcha extra god, då är det kokos. Alltså det blir det här gott. Är så kul, för jag har inte smakat med kokos. Nej men... Så det här blir en upplevelse för mig. En och en halv sån, eller? Ish. Mm. Och jag dricker liksom inte koffein längre. Det är ju koffein i matcha, men det är liksom... Utsöndras ju långsammare i kroppen. Så att man får liksom inte samma kick. Och därmed inte heller samma dipp. Mm.
Utan det ger liksom en mer långvarig... Varför kör du igenom? Ja, men nu kör jag lite nörd bara för att se det. Då blir det liksom fint pulver. Då blir det inte klumpar. Vatten som inte ska koka för mycket. Så om man råkar liksom koka hela vägen, hälla i lite kallt vatten. Ja. Om det är för varmt, då dödar man liksom många av hälsofördelarna i matcha. Det är inte bra. Så att typ vårt hus som vi snart flyttar in i. Då har jag köpt en sån här smeg som har, man kan trycka in graderna. Och jag nej men nu får jag mitt matcha vatten. Slipper jag hålla koll på den där jackan. När ska ni flytta in? Ja, vi får se. Så är det med när man bygger hus. Ja. Det är liksom, det kan ta sin lilla tid. Mm-hmm. All right. Ska man alltid blanda matcha med vatten också? Eller gör vissa bara med mjölk? Eller? Nej, men du ska blanda med vatten. För jag brukar tänka att man gör som liksom en espresso med vatten. Så att du, och sen fyller på med mjölken. För, då, för du ska ju vispa runt det. Så att det verkligen liksom löses upp och att det inte blir de här klumparna. Och nu blir det så grönt. Och så. Nu är det borstningen på gång. Nu är det borstningen. Och då ska man ju borsta så här och inte runt har jag lärt mig. Är det för så? Att, ja. Det är tydligt, alltså rent traditionellt, om man nu vill göra så. Det är nog säkert ingen fara om man gör det andra hållet. Men det har jag lärt mig. Det här är den matcha rörelse liksom på det här hållet. Får du se om du gillar med... Oj, vad trevligt. Kostar lite skum. Oj, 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 vad trevligt. Ja. Oh. All right. Men du, jag vill bara flika in en grej. För den här fick jag hemma av dig. Jag var ju borta när du hade ditt fina lanseringsevent. Du har ju alltså släppt en kokbok. Ja. Men alltså. Vad är, berätta. Ja, men den heter ju Feel Good Food. Och det är ju verkligen att jag vill. Så första delen är... Här är ju affirmationer. Kan man bara plugga? Kan man plugga in dem här, vet du? Nej, men första delen är liksom info, inspo om hur maten påverkar oss. Mm. Och liksom hur vi kan börja äta mer mat som faktiskt får. Oj, vad gulligt bra. De är med här. Ja, det är inte ofta. Nej. Lilla, står vi i den här lilla hörnan? Hela familjen. Ja. Gud vad mysigt. Nej, men jag pratar just också om det här med att ha barn. Och så här, det är, om man ger lite tips och trick på typ recept som jag äter, som mina barn gillar, som funkar för hela familjen. Men också det här med att så här, foodpreppa, underlätta för sig själv. Där är foodprepp. Ja. Vilka vitaminer jag äter, vad jag tänker på när jag äter. Men också att börja så här reflektera över hur man mår av maten man äter. För jag tror att många bara äter på repeat och sånt som man alltid ätit. Och man kanske inte riktigt reflekterar hur mår jag faktiskt av det här. Och jag hade ju så sjukt mycket magbesvär. Så det var det som liksom ledde till att jag var tvungen att lägga om kosten. Ja. Och det förändrade mitt välmående. Alltså hela min mage, hela mitt välmående, hela min, mitt immunförsvar. Alltså allt verkligen. Mm. Så att det är Gud, mycket fokus roligt. På det. Och sen är det massor med recept. Då tänker jag, ska vi sitta i soffan den här gången? Ja, mysigt. Ja, men mys. Alltså så, det är ju det som du sa. Alltså man vill ju att morgonen ska vara mysig. Alltså absolut. Allt nu på hösten, eller alltid, men hösten och vintern. Jo, men hösten och vintern är extra viktigt tycker jag. För att så här, sommaren, då är det lite så glatt och härligt hela tiden bara. Man tar något i farten typ. 100%. Nu vill man ju bara gossa ner sig. Ja. Tänder du ofta Palo Santo? Ja, men alltså det tycker jag, alltså dofter påverkar mig så mycket. Så att alltså, bara ha en rökelse hemma eller något gott doftljus. Det tycker jag sätter liksom en skön vibe och hjälper mig att komma ner lite eller bara känna att så här, känns mysigt. Alltså jag kände det bara, alltså igår morse så tände jag bara du vet ljus och gick runt när jag drack min kaffe. Alltså det var inget mer än det. Bara det var så här, som att landa. Mm. Men du, okej, vad börjar vi med den här? Ja men lite chokladsmoothie. Nu, jag gillar ju när den är lite kall, nu kanske den har liksom... Mm. Den har så god, alltså typ nyttig choklad. Mm. Eller, jag vet inte om man ska förklara. Bananchoklad. Bananchoklad och lite jordnöt. Den här måste ju vara perfekt att bara... Kan man preppa den här, tror du? Absolut. Ja, det är bara att göra kvällen innan och sen hälla upp det liksom. Den är så god. Och sen nu matcha. Nu ska du se om du gillar matcha med kokos då. Jag tänker mig så. Pju. Spruta rakt ut. Ja, men det är gott. Det blir liksom en liten annan touch på det. Nu hade inte jag någon sötning i. För jag dricker ju aldrig det med det. Det hade du inte. Jag vet att det går jättebra ändå. Ja. De har ju... Alltså Alper har ju en kokosbarista. Är det extra allt eller? Nej men alltså det är en efterrätt. Alltså det är så jävla... Det kan gott. Det bli på helgen. Ja precis. Nej men alltså den är så sjukt god. Men jag gillar ju också... Du, vi har insett att vi behöver lite vatten till våra, alla våra piller. Nu ska pillerna ner. Hur gör... Tar du alla alltså bara i så? Nej, nej, nej. Nej men jag, typ de här två kan jag ta samtidigt. Vem var det som gjorde det? Är det Kendall? Vem var det? Det är ju någon på TikTok som tog en hel hand. Oh my god. Och bara svalde ner. Mm. Men jag kan kanske kan ta två. Mest för att det ska... Gå lite snabbare. Men alltså vet du, förut var jag så... Alltså jag kunde inte ens ta en Alvedon. Jaha. Nej, man fick krossa i fil och grejer. Mm-hmm. Ja men sådär. Nu går det bra. Nu går det bra. Har du tagit alla? Ja. Nej,
Och den där gick inte ner. Gjorde den inte? Nej. Alltså den satte sig i halsen. Jag är fortfarande känslig för tabletter. Men det är det som är, vissa, så fort det är såna här kapslar, då vet du att du öppnar dem. Och häller en smoothie eller något. Det är så smart. Det kan du göra. Men det här går bra för att det är så här runt och fint. Mm. Kantiga tabletter är svårt. Ja, det är svårt faktiskt. Mm. Det är mycket svårare. Men kan inte du berätta, jag vet ju att du har ju inte alltid varit så här uppstyrd. Nej. Och det ger mig ändå hopp. Hade du alltid varit så här, då hade jag liksom... Men då hade man ju undrat om det ligger ett lik någonstans. Ja, för då hade det varit lite så suspekt. Nej, men, jag tror att så här, många som börjar följa mig idag på Instagram, där jag liksom främst delar, är ju, kan ju vara lite så här, men oj, här är det precis den här perfekta morgonen som ni har fått ta del av nu. Och som sagt, den ser verkligen inte ut så här varje dag, men alltså, det har absolut inte sett ut så här. Jag har ju varit super ohälsosam, inte tagit hand om mig själv, och framförallt, alltså visst, jag har varit ohälsosamt om man tänker på vad jag ätit och sådär, men det värsta är att jag har varit så, alltså mått så psykiskt dåligt. Mm. Varit så hård mot mig själv, inte tagit hand om mig själv, extremt svårt att ens slappna av. Jag kunde ju absolut inte meditera för 10 år sedan. Ja, jag tyckte det var så svårt att sitta stilla. Antingen så liksom blev det för överväldigande att jag bara var tvungen att göra något annat, eller så typ somnade jag. Jag hade så svårt att vara i ett så här mellanläge. Rent så här energimässigt. Jag vet inte, är du inne på astro och sånt där? Ja, lite. Ja. Men jag är så här dubbel lejon och skytt. Det är ju 3 eldtecken. Jag är manifesting generator i human design. Så att jag är en doer, jag är en go. Jag har det i mig. Men jag behöver ju lära mig hitta min balans. Och förut när jag levde liksom så i obalans och bara köttade på, och utifrån liksom min uppväxt inte fanns utrymme till att så här, ta det lugnt, känna in. Mm. Utan det var verkligen bara så här go, och fick växa upp väldigt tidigt. Mm. Ja, men jag mådde väldigt, väldigt dåligt och tog absolut inte hand om mig själv. Och det var ju typ när jag kraschade som jag insåg att så här, jag kan inte leva så här. Alltså, livet ska inte behöva vara jobbigt. Mm. Och sen så har jag liksom med sakta men säkert, med små, små steg liksom kommit dit jag är idag. Och jag hoppas att jag fortfarande kommer utvecklas vidare från det här. Liksom. Mm. Men det började med liksom att jag började med yoga kanske för 8 år sedan. Mm. Jag tyckte det var skittråkigt. Fy fan vad tråkigt det var. Och jag bara, hur, alltså, betalar folk för att göra det här? Men sen var det typ, det var någon gång när jag liksom, jag var helt slutkörd mitt jobb. Jag fick så här träningsförbud av min läkare. Jag bara, får jag yoga då? För jag kände att jag måste göra något. Han bara, okej, jag ger den jävla yogan en chans. Mm. Och då var jag så här, nej, men då hittade jag lite den här känslan som de alla andra pratade om, som jag inte fattade en dugg av först. Och kunde första gången bara, nej, men vänta, det blev lite lugnt och skönt. Mm. Och då när jag fick smaka på det, jag bara, jag vill ha mer. Mm. Och sen så har jag liksom hittat och sökt. Jag har varit, alltså jag älskar att åka på retreats. Ja. Nu gör jag inte det med barnen då, på samma sätt. Men innan barnen så har jag rest runt i världen på olika retreats. Varit i Indien och utbildat mig till yogalärare. Mm. Jag är ju liksom, när jag hittar något som jag brinner för, då blir jag så passionerad och så taggad. Och vill lära mig mer och framförallt sprida det vidare. Liksom, för att det har gjort sån enorm skillnad för mig. Men det har byggts upp sakta men säkert under lång tid. Och snarare skulle jag säga att idag har jag dragit ner på krav ännu mer. Mm-hmm. Förut så kunde jag mer köra så här längre yoga. Ja. Men nu som sagt, jag blir 10 minuter, bättre det än inget. Mm. Jag gör 10 minuter gående meditation på väg till jobbet. Alltså make it work. Ja. Inte ha så jävla höga krav på sig själv. Nej. Så även om det här ser väldigt så här perfekt och härligt ut, så behöver det inte vara så svårt. Det ska inte vara liksom ett krav på oss själva, utan det ska snarare vara att så här, nej, men jag väljer att ta hand om mig själv och unna mig själv det och börja känna effekten av det. För när vi också börjar känna hur bra vi mår av det, då kommer vi vilja göra mer. Mm. Och sen kommer man trilla tillbaka, men det viktiga är liksom att säga, okej, kör igen. Ja. Kör 5 minuter. Men skulle du säga att det är det bästa då, för om man sitter där hemma och bara vill göra någonting så att det blir lite bättre, alltså skapa något nytt mönster. Skulle du säga att det är meditations, alltså de delarna som är det första? Jag tror att det beror helt på, det är så himla olika. För mig är meditationen det viktigaste. Mm. För att meditationen ger liksom ringar på vattnet. Om jag börjar dagen med att sätta mig ner och andas och landa, och då hör jag ju faktiskt vad jag behöver. Då blir det mycket lättare sen att, okej, men jag äter den här frukosten. Jag säger nej till den där grejen som inte känns bra. Jag kanske får kontakt med mig själv att säga att, ja, men gud, jag tror på mig själv mer. Då vågar jag göra det där under dagen. Så det ger liksom så många effekter under dagen. Så därför är det det viktigaste för mig. Att så här börja dagen med att hitta någon form av lucka. Och ibland kan det vara när jag står och gör mig i ordning i badrummet. Att bara göra det med några djupa andetag. Upprepa lite affirmationer på det sättet. Mm. Alltså det behöver liksom inte se ut så här. Nej, det är nog det många tänker. Ja. Men mat också, det vet ju jag, det var ju inte heller din starka sida för. Nej. Vad har du med
märkt för skillnader när du inkluderar liksom näringsrik frukost? För det kan, alltså, är säkert för många ett svårt steg. Mm. Nej, men det gör sån, alltså det sätter tonen för hela min dag. Egentligen så mycket av det jag gör på morgonen påverkar resten av dagen. Och det jag laddar mig med påverkar min energi. För att om jag ger någonting, om jag tar en macka till exempel, då kommer jag få som en liten sockertopp för att blodsockret går upp och sen kommer jag få en dipp. Det kommer göra att jag blir sötsugen på eftermiddagen, jag kommer på sämre humör, jag kommer ha humörsvängningar. Boostar jag upp med så här bra fetter, bra protein, det kan vara det här, det kanske också kan vara fröknäcke som jag vet att du älskar. Min andra favoritfrukost är så här fröknäcke med avokado och ägg. Sjukt bra start. Som ger liksom en mer så här jämn, balanserad energi under dagen. Du kommer inte få samma cravings på eftermiddagen, du kommer inte få samma dippar. Och det påverkar hela dagen på så många sätt. Det är faktiskt väldigt viktigt. Så att av att äta bra liksom käk som är gott, det behöver inte heller vara tråkigt som folk tror, gör också att vi faktiskt rent fysiskt blir gladare och mår bättre. Ja, men nu när jag då har liksom ätit så, det är då jag egentligen brukar göra med ordning. Men hur gör det för mig? Ja, såklart. Men det känns så snyggt när vi spelar in. Vad är det viktigaste steget här, om du har lite tid? Vad är det du alltid skulle prioritera? Nej, men alltid tvätta ansiktet på morgonen och göra liksom min skincare. Men den kan ju vara lite olika. Men det, och sen liksom bara lite så ansiktsmassage. Det är så skönt för att bara väcka igång. Med den här lilla svampen. Ja, det är så skönt. Alltså jag älskar ju sån face tools. Vi har ju där och vi har ju två sådana svampar. Här är den andra. Och sen gua sha. Det här är egentligen min bästa. Just det. Den. Där såg jag en video med, vem utav dem var det då? Kendall Jenner. Alltså det här är ett sjukt bra hack. Va? För ett natural lift. Då, nu har jag smink på mig. Då tar jag lite olja eller liksom ett serum som är lite glidigt. Och sen drar du med den här nerifrån och upp. Och alltså jag skämtar inte med att mitt ögonbryn... Där har jag också sett. Det? Ja. Nej, det funkar. Jag fick testa det också på någon grej vi var på. Och det var helt sjukt. För då sa hon ju också det. Gör ena först och så kollar du skillnaden. Det var som att det... Och jag har också att det här, de är lite olika form. Då kan jag forma. Då gör jag liksom bara så här. Nu vet jag inte hur bra det blir när jag inte har liksom... Nej, man måste ju stå en liten. Nej, men alltså, när, om du gör det här varje dag, då får du ett naturligt lyft. Alltså det är... Så det gör jag på morgonen, framförallt om jag känner mig lite trött. Ja. Så gör jag så. Testa själv. Mm. Den här är ju så skön. Men sen, nu har jag, och jag har ju en ny grej sen du var här sist. Min selfcare, det här gör jag egentligen mest på kvällen när barnen sover. Då är jag så här, går in här, kanske vid 9-tiden, 9:30, lyssnar på en podd. Och då koppar jag... kör någon sån där. Det här är så mysigt. Mm. Och sen har jag också såna man sätter på kroppen. Det är så nice. Nej, men och sen så också bara, du vet ju att jag gillar ju såna här lite oljor och grejer. Bara... Jag undrade just när den skulle komma. Det här är en Paolo Santo olja. Paolo Santo är en av mina favoritdofter. Sun Moonspray. Protection from negative energy. Uplifting. Alltså, tack. Du går runt med den på stan igen. Nej, men så olja, det är ju alltid framme. För det använder jag på kvällen, jag använder det på morgonen. Jag använder ju inte parfym, utan jag använder ju olja. Just nu använder jag ros och vanilj. Och det tycker jag är jättegott att blanda. Jättegott, eller hur? Jag tycker det är supernice. Väldigt fräscht. Ett annat ny grej som är här sen du... Alltså, har du sett några finare vad beauty? Vad är det här? Det här är det alltså beauty? Det här är alltså ett serum. Vad menar du? Alltså det här är det fina, att du inte har det här. Varför har inte jag det här? Det vet jag, det är svenskt också. Va? Det är en tjej som gör det tillsammans med sin pappa. Sen ditt. Ja, verkligen. Alltså då, men det här är så fint. Det här är så fint. Det här har jag lite sparat, jag har inte använt det så mycket för jag vill ha det här i vårt nya hus. För det kommer passa perfekt in i mitt badrum. Titta, det här bodybutteret, då tar du liksom det här. Nej. Och så är det som bodybutter här i. Oj, vad mysigt. Och så är det naturligt såklart. Typ i och med att jag älskar ju bara naturliga produkter. Så är det naturligt, det är clean beauty. Det här är en rengöringsolja. Hur fint. Sluta. Nej. Det är som inredningsdetalj. Det är exakt det. Och sen så, jag såg hur de gjorde någon gång när den här var slut. Då kan du sätta en liten blomma som en liten vas liksom. Alltså så fint. Det här var ett nytt brand som jag hittade på Ibiza. Jaha. Som är väldigt snyggt, som ser ganska trendig liksom. Verkligen. Så. Men så är det också naturligt och så är det oljer i det. Så lite pepparmint. Vad är det för? Alltså kropp? Det här är kroppen. Så det är lite så här. Oj vad det gör så här, pepparmint. Så känner att det är liksom så här uppfriskande. Älskar. Hur härligt. Alltså morgon. Och de hade... Nu blir ju här badrumsskåpet nummer 2. Men
De hade, jag älskar det. Ja, också en ögonroller, olja som jag kör under ögonen. Och det tycker jag också är skönt på morgonen när man är lite puffig. Jag älskar allt med sån här doft på morgonen. Alltså allt som är så lite uplifting. Exakt. Du vet, i duschen brukar jag ju lägga en sån här liten badbomb. Mm. Som då har antingen pepparmint eller typ no orange, alltså citron, apelsin. För då kommer det ångor in i duschen som bara är så. Det är så härligt. Mm. Jag brukar använda som pepparmint i toaletten. Dels är det bra för att dölja om man har gått på toa. Aha. Lukten. Men det också luktar liksom gott. Det blir som spolar. Ibland gör det när jag spolar. Kanske vi ska gäster eller något så tar jag lite och droppar olja i toaletten. Smart. Och så luktar det liksom fräscht. Det har jag aldrig tänkt på. Eller kan du ha det när du tvättar istället för sköljmedel och grejer som är så mycket kemikalier. Kan du bara ha lite lavendel? Ja, bara för att få lite doft. För lite härlig doft. Okej, tack snälla att vi fick komma hem till dig igen. Det här har varit så mysigt. Mm. Och jag är så inspirerad. Jag hoppas att ni också är inspirerade att ta in någon liten del i sin morgonrutin. Ja, ja, testa och framförallt känn hur det känns. Exakt. Det är ju det. Man ska ju inte göra något för någon annan gör det ser bra ut. Utan ni ska ju liksom testa och känna in vad ger det här mig. Exakt. Så ibland kan man behöva göra det några fler gånger för att verkligen känna skiftet. Ja. Men... Mm, jag vet vad jag ska börja med i alla fall. Ja. Mm. Vad är det? Blir meditation, nässkölj. Och ännu mer, jag tror just på en mer proteinrik frukost för mig. Mm. Att jag skulle behöva få in lite mer näring och protein på frukosten. Ja, oh, det tror jag kommer göra det så gott. Ja. Tack snälla för att ni har tittat, så ses vi snart igen. Hejdå! Ciao!